Vem var det som sa att man skulle lyssna på mig? Ja, det är många som har hittat. Jag är tyst nu för det är jag som går nästa. Ja, precis. Kan du vända och komma tillbaka där? Ja, men det finns många bra ställen som ingen ser när man går på skogen. Nej, ja, jag vägrar. Ja, för det är helt du gör så fan här. Vilken jävla blod. Ja. Du får vända dig och komma tillbaka som du vill. Ja, snälla. Du kan väl komma tillbaka som... Mycket bra. Mm. Mm. Mm.